Då ska jag se på C-uppgiften och lösa den med hjälp av den här potenslagen. A upphöjt till minus 3 gånger A upphöjt till minus 3. Det är detsamma som A. Och så sen har jag den här exponenten, minus 3. Sen ska jag addera den här exponenten som är minus 3. Så det här är detsamma som A upphöjt till minus 6 på det där sättet.